Tjena och välkommen till Kurubers YouTube-kanal, kanalen för ölnördar. Vi ska dricka en IPA, men det blir en engelsk IPA. Så vad är en engelsk IPA? Jag vet inte vad fan en engelsk IPA är. Jo, men det jag vet, det är typ så här att amerikansk IPA, det är den som har mest beska. Engelsk IPA är mer, den är mindre besk, lite mer malt, den är mer balanserad i mitten, liksom så här, mellan malten och bäskan. Och sen har vi liksom belgiska IPA:n som är minst, jag tycker den har minst bäska, och den har en väldigt speciell maltsort, och den är bananig och den är jättetrevlig. Belgisk IPA är jättegott. Men nu är vi till England alltså, och det här är bryggt utav Utopian Brewing Limited Canterbury Business Unit Imported by Original Brands Stockholm. Okej, men det är Utopian Brewing som har bryggt denna English IPA. Och den är can condition. Det betyder can condition. Det betyder att när du har lagt produkten här inne, när du har tappat upp den, så är den inte klar än, utan den fortsätter evolveras, den fortsätter utvecklas i burken. Så det finns kanske lite jästsediment och sånt som gör så att den fortsätter leva. Så det här är en levande produkt helt enkelt. Säkert opastoriserad och ofiltrerad. Så det är en väldigt levande produkt. Best served chilled. Kom in på 6,6%. Kostar 38 spänn ungefär på Systembolaget. Och ska vi se här. Naturally brewed with 100% British ingredients. 6,6%. Ganska snygg logga ändå. Den ser British ut. Det ser liksom bondigt. If other can see it as I have seen it, then it may be called a vision rather than a dream. Så jag vet inte. Den ser väl trevlig ut. Kolonialerna vet du. De är i Afrika också och tar över. Maltsorterna, jättebra, stort plus. Maris Otter, English Munich och Crystal. Maris Otter är en typisk engelsk-brittisk maltsort. East Kent Golding, samma sak där. Och Earnest vet jag inte så mycket om. Den är vegan, brewed with all British ingredients. Okej, okay. Då öppnar vi den. Okej, okay. Ingen kolsyra alls. Doftar fan i mig nästan cider. Jag vet inte om det här är rätt glas för det här. Vi skiter i det, vi häller upp ändå. Jo då. Can condition, men ingenting i botten. Väldigt små bubblor. Inte alls mycket kolsyra på den här. Sådär. Yes, så ser den ut. Den drar åt det brunare hållet på IPA:n. Bra skumkrona på ett finger. Ja, det bubblar på där. Ja, så här ser den ut. Den ser hazy ut alltså. Den ser, ser ut som en bröd. Det ser ut som bröd. Alltså, det ser ut som en limpa bröd alltså. Ta och doftar. Fan. Oj. Det är ju en ale. Alltså det är ju en ale, en IPA. Alla IPA är ale. Och alla IPA är varmjästa. Alla ale är varmjäst. All ale är varmjäst. Jag svär, det här doftar som... Det här doftar något... Det här doftar som öl som man bryggde på 1400-1500-talet alltså. 1600-talet. Och hur doftar den då?
Det doftar mäsk. Det doftar besvikelse. Nej, den doftar besvikelse. Den har liksom... Okej, okay, jag ska ge den lite pluspoäng. Den har liksom äppeltoner, alltså så fermenterade äpplen, fermenterade päron. Den är liksom päronig, äpplig. Mer päron kanske. Men den här syrligheten, come on, snälla. Och sen är den så lågt kolsyra. Det är nästan som en cask. Ni vet cask. Om man kör cask. Det är knappt någon kolsyra i dem. Som en Guinness, fast cask. Det finns cask ale. Alltså ale som man pumpar upp. Man pumpar upp den. Åh, det doftar ju inte som jag är sugen på. Men skitsamma, vi kör. Skål. Det var länge sedan. Det var länge sedan jag fick en sån här solklar dålig öl. Jag trodde fan inte den skulle vara så här dålig. Jag trodde till och med att den skulle vara bra, för att jag tänkte att den är canned conditioned. Den har låg kolsyra. Den kommer vara som en cask. Jag gillar öl som har låg kolsyra. Men det här, ladies and gentlemen. Shit, vad dålig öl. Vilken dålig engelsk IPA det här är, alltså. Jag svär på allt. Alltså vilket skämt, alltså. Vad är det här? Okej. Okay. Jag ska säga de enda positiva grejerna. Det är att jag känner de här engelska vibesen. Typ att den är jordig, earthy. Lite spicy. Bäskan, malten, ja okej. Okay. Men seriöst, det smakar kiss. Det smakar som att du har gått in i en pub. I en svettig, alltså en svettig pub. På Södermalm eller Medborgarplatsen i Stockholm. En svettig hårdrockspub. Eller bara en svettig jävla pub. Du sätter dig på en träbord. Och det är en svettig öl som du blir serverad. Som bara luktar typ avslaget. Den har legat hela dagen och de säger här, drick den. Den har typ legat i bordet så här. Den har legat där och du sätter efter en timme och du luktar på någons öl. Och det är så där den luktar. Du luktar på någon annans öl, alltså som har legat där. Har ni gjort det någon gång? Jag har gjort det. Typ så här, du sätter vid en bord, folk har dragit. Och så här, det är lite öl och så där. Men de har inte druckit upp den. Jag undrar vad fan är det för öl som inte de druckit upp. Så jag ändå luktar lite på dem. Så här, bara för att lukta så här, vad fan, det är sant, den här ölen luktar piss. Det är klart, den är avslagen, men det är så här den doftar. Den doftar avslaget och piss. Bra mouthfeel. Trevlig. Och så bara sur. Den blir liksom så här sur. Sliskig. Helvete. Sur. Sur IPA som är dålig. Det ser ut som en kranen är dålig. Kranen är smutsig. De har inte gjort rent. De har typ senast de hällde upp öl från den var för 3-4 veckor sedan. Och nu ölen som är i slangen liksom från tunnan, den har legat och bara bli jäst. Och de serverade den där ölen. Det här är piss. Seriöst, dricker engelsmännen det här? Fan, vilken dålig öl. Vilken dålig öl. Packaged. 16.12.2022. Fuck, vad dålig öl det här är. Ni får dåligt betyg. Jag ska ge er så dåligt betyg. Jag ska ge er så dåligt betyg på Untappd också. Ni ska få så dåligt betyg så att ingen ska dricka den här. Den är dålig. Det finns några positiva prickar där, men jag är så arg på den här ölen så jag vill bara ge den en box. Men det finns de som tycker om den här ölen. Popels kan göra bättre engelsk IPA än det här. Vad är det här?
smakar barley wine som inte är färdig. Den smakar som vin som inte är färdig. Den så här, kom vi ska brygga öl. Vi vet inte hur vi ska brygga öl. Vi tar lite engelska ingredienser och stoppar den i arslet. Seriöst. Vet ni vad? Jag kommer ge den här. Den får inte ens godkänt. Godkänt från mig, det är från 1. Har du en 1 så kan du få alltså, nej. Godkänt för mig, det är alltså en 2. 2 är uppåt är godkänt. Har du en 1 till en 2 i betyg på min kanal så är det icke godkänt. Förstår ni? Icke godkänt är ändå ett betyg. Icke godkänt, det är IG. Det är ändå ett betyg. Det är typ så här, men det är i alla fall ett betyg. Det här ska inte ens få ett betyg. Det här ska få ett streck. Det betyder att ni har skolkat. Ni har inte ens dykt upp när den ska bryggas. I alla fall IG, det är typ så här. De har försökt att brygga den. Och de har gjort sitt bästa, men tyvärr, ni når inte upp till godkänt. Men kämpa på lite till så kanske får godkänt. Det här, det är så här. Vi lägger in ingredienserna, låt det jäsa och så sover vi hemma och super vi bort våra liv. Och så har ni liksom gått och knullat på frugan hemma och glömt bort att ni har bryggt öl. Och så har ni legat där i 2 veckor. Och just det, vi la ju öl där inne och skulle inte kolla den. Just det, fan, temperaturen var ju helt fel. Och så råkar katten pissa i den också. Men det är skitsamma, vi säljer den ändå. Det är typ så här, ni har varit frånvarande. Ni är inte ens närvarande nog att ölen ska bli bra. Ni har inte ens varit där på arbetsplatsen. Ni har inte varit där och tittat på ölen. Så den här får ett streck. Men vad får den för streck? Det finns streck från 0,2 till 0,75. Jag kommer inte ge den en 1. För en 1 är ändå icke godkänt. Alltså det är IG minus minus. Så att jag ger den här. Det finns någonting där som gör den ändå god. Så jag kommer inte ge den 0,25. Men jag kommer fan i mig ge den här kiss. Alltså. Jag kommer ge den kiss. 0,5 kanske. Jag ger den 0,5. Vi häller ut den tillsammans. Då går vi. Vi går till diskbänken. Och så häller vi. Tillsammans. Och så kan man ta den här tvättsvampen här. Och så gör man rent. För det här är värre än diskmedel. Så gör du rent så här. Ja, nu blir det bra. Så, skitbra. Och det viktigaste av allt. Nu luktar det ju piss här. Så att då tar man tvättmedel eller diskmedel och så gör du så. Så tar du riktigt och så skrubbar du. Så det första det var liksom så här. Det är inte ens tvättmedel liksom. Så då har vi fått en sån avsnitt där man, hur man gör rent diskonet efter man har hällt ut den där avfettningsmedlet. Så jag vet inte vad det där var. Vad säger man? Utopian Brewing. Om du vill göra rent din bil eller avgasrör, du vill göra rent avgassystemet på, du vet, inuti, det är bajs där, då använd den här, häll den. Den kan använda, kostar 38 kronor, den är ganska dyr faktiskt. Den är ganska dyr, kanske bättre att köpa en Ajax, den är bättre. 0,5 i betyg utav 5, ett streck får den. Det var länge sedan jag gav ett streck på min kanal, men så blir det ibland, det var kul det med. Jag ska fan ta och leta reda på en ny öl. Nu vågar jag fan med nästan inte köpa mer öl från England. Engelska IPA om de ska se ut på det viset. De smakar för jävligt. Det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Ha en bra kväll. Så ses vi igen. Skål.